15. Femton. femton Frukter och livsmedel. frukter och livsmedel Jag har en jordgubbe. Jag har en jordgubbe. kiwi och dygn. Jag har en kiwi och en melon. Jag har en kiwi och en melon. Jag har en pomarans och en Jag har en apelsin och en grapefrukt. Jag har en apelsin och en grapefrukt. Jag har, Jag har i manho. Jag har ett äpple och en mango. Jag har ett äpple och en mango. Jag har banan i ananas. Jag har en banan och en ananas. Jag har en banan och en ananas. Jag robusalatis fruktiv. Jag gör en fruktsallad. Jag gör en fruktsallad. Jag, Jag imku. Jag äter ett rostat bröd. Jag äter ett rostat bröd. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jaim sandwich. Jag äter en smörgås. Jag äter en smörgås. Jaim sandwich smör Jag äter en smörgås med margarin. Jag äter en smörgås med margarin. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Namn på ribnisklip är ris. Vi behöver bröd och ris. Vi behöver bröd och ris. Nampodribni riba i bis stex Vi behöver fisk och biffar Vi behöver fisk och biffar Nampodribni pizza i spaghetti Vi behöver pizza och spaghetti Vi behöver pizza och spaghetti vad behöver vi mer? Vad behöver vi mer? i morgva i pomidoriglässupo. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Det är supermarket. Var finns en stormarknad? Var finns en stormarknad?